Idag har vi pratat om vad som händer när eller om chefen blir en app. Och du bejakar mycket av digitaliseringen, men du återkom till en sak som inte går att digitalisera, nämligen ledarskapet. Mm. Utveckla. Jo, men jag tror att vare sig vi vill eller ej och vad vi tycker om det, så kommer allting att digitaliseras i vår omgivning. Allt? Ja, det mesta kommer göra i alla fall. Och det kommer snarare göra att andra talanger i chefskapet blir desto viktigare. Och där kommer ledarskapet in. Jag ser det som är positivt om man kan digitalisera stora delar av chefskapet för att kunna fokusera på just ledarskapet. Och där jag som kommer från en idéburen organisation tycker att man ska ha ett värdebaserat ledarskap. Mm. Där man utgår från sina värderingar och det man tror på och använder det som en grund i att få med sig andra. Någon inflikade i diskussionen att det inte ser så bra ut i alla idéburna organisationer rent arbetsmiljömässigt och psykosocialt och sådär. Räcker det med ett värdebaserat ledarskap eller behövs det andra komponenter också? Jag skulle säga så här, som tur var så vet jag att scouten har ett väldigt bra medarbetarundersökningar. Men det jag tror handlar mycket om att i idéburna organisationer så är även de anställda väldigt engagerade i det man gör. Mm. Och lyckas man inte då bejaka detta och engagera att alla drar åt samma håll, så blir det spretigt och får dåligt resultat i undersökningarna. Om man försöker tvinga in en engagerad organisation i en pyramidhierarkisk struktur, så blir det inte bra. Och ni jobbar ju med patruller sen alltid. Ja, men idag kallar man det agila team. Vi har sagt och kallat det för patruller sedan 1907. Så för oss är det här inget nytt. Utan mer att omgivningen har börjat förstå samma sak som vi har applicerat i alla nivåer sedan länge. Apropå 1907 och Baden-Powell och så vidare. Mm. Så det här med learning by doing, det är också någonting som har blivit modernt. Men det är någonting som är grunden i det. Och ledarskapet. Och det är så vi använder ledarskapet. I våra grupper, våra patruller, så ska man få lära sig genom att göra och göra fel. Ledarens funktion är att inspirera teamet, vara stödjande och lyssnande och agera som en mentor till gruppen. Och på så sätt så växer individerna, att ta större ansvar, känner sig mer delaktiga och engagerade. Och precis det vi ser bland våra ungdomar i hela Sverige, det bör vi se vara en framgångsfaktor även i näringslivet och på arbetsplatsen. Mm. Ni är en ungdomsorganisation, ni är en växande global ungdomsorganisation dessutom på många håll i världen. Ni möter en digitaliserad ung målgrupp. Innebär det att scoutingen också då blir digitaliserad? Eller är ni så att säga den sista bastionen runt lägerelden som... Eller? Tvärtom skulle jag säga, och vi växer globalt men också i Sverige. Vi växer med en patrull varje dag faktiskt, så det växer kraftigt. Är det en digitaliserad patrull som kommer in eller är det... Vi använder digitala verktyg i stor utsträckning. Ja. Till vad och vad lämnar ni, vad är kvar för scoutledaren? Ja, men det är ju våra barn och unga som är i rörelsen lever ju med digitala verktyg och digitalisering runt omkring sig, så det är givetvis någonting vi ser i vår rörelse också. Och det gör att vi tar in det, och vi har ju dels en av de största aktivitetsbankerna som finns i Sverige med aktiviteter för programmaterial. Vi har nu inför vårt årsmöte nästa helg så har vi ett digitalt påverkanstorg där man kan gå in och vara en del av den demokratiska processen digitalt från hela Sverige. Och det har många unga anammat direkt, för det är deras sätt att kommunicera på. Och vi brukar säga att eftersom vi är en barn- och ungdomsorganisation så måste vi anpassa ledarskap och verksamhet efter det som arbetslivet kommer se om 5, 10, 15 år. Mm. Så därför så är jag framtidsspaning att precis de utmaningar vi hanterar just nu, de kommer vara högaktuella för nästa generations arbetstagare. Du sa något i samtalet, så många bra saker. En sak som fastnade hos mig var det här, att det spelar ingen roll vad vi som nu är rädda för. Det viktiga är, och det är lite det viktiga är vad nästa generation ser framför sig. Ja. Avslutningsvis då, det här med talangjakten då, det de ser framför sig. Vad spelar digitaliseringen för roll där? Spelar en jätteviktig roll, för till att börja med så det är vi som sitter och är den lite äldre generationen och säger: intåget med digitalisering, vad innebär det för någonting? Nästa generations arbetstagare har ju det i sitt DNA. Digitaliseringen har redan hänt i allting man gör. Så för dem är det inget konstigt, inget främmande, inget skrämmande. Däremot så ser vi också att man idag som unga arbetstagare vill tro på det man gör. Det spelar ingen roll hur hierarkin ser ut eller hur mycket lön man har, hur många anställda man har eller underhuggare. Allting handlar om att jag ska tro på det jag gör. Och det gör ju att hitta talangerna kommer bli desto viktigare i framtiden. Och för att hitta talangerna och behålla talangerna,
då måste man visa på det här företaget och den här värdegrunden för att stödja och lyssnande ledarskap, och vi tror på våra anställda att de ska få växa. Är det viktigt för alla delar av näringslivet, skulle jag säga? Vi hade någon invändning på det i samtalet att ja, det är liksom eliten i San Francisco eller möjligtvis någonstans i Stockholm, men de allra flesta har helt andra typer av verksamheter. Nej, jag tror det är viktigt i alla delar. Det går att automatisera mycket processer, men i takt med att man gör det så måste man också ta hand om de talangerna som finns i organisationen och få dem att känna sig behövda och se till att de tar sin energi till att bidra till företagets utveckling. Så det här kommer bara växa innebörden av. Sista fråga. Digitaliseringen, kommer den stärka ledarskapsdimensionen i chefskapet eller är den ett hot mot den? Nej, de går hand i hand. Jag tror att digitaliseringen kommer göra att ledarskapet och chefskapet blir så mycket mer anpassat för framtidens företag. Bra, tack. Tack så mycket.